Sverige är världens skogsrikaste land. Halva vår yta är täckt med skog. Vi avverkar 90 miljoner kubikmeter skog varje år. Ändå växer skogen upp snabbare än vi avverkar. 40% av virket blir pappersmassa, som har varit en starkt bidragande faktor till Sveriges välstånd. När behovet av papper sjunker utvecklar forskare nya, innovativa sätt att använda pappersmassan. Skogen har blivit en toppmodern framtidsbransch. Idag ska vi besöka Inventia i Stockholm där det forskas kring framtidens användning av pappersmassa. Av skogen kan vi göra allt. Vi kan göra kläder, vi kan göra nya förpackningsmaterial. Vi kan göra plast, vi kan tillverka energi. Listan är jättelång. Det finns en miljontal andra produkter som vi har inte även tänkt på som jag tror vi kan göra av skog. Framtiden är jättelovande just nu. Men vi måste vara smart med vad vi gör just nu. Hur tänker vi på framtiden? Vilka produkter ska vi satsa på nu? Vilka kunskap måste vi ha för att överleva de kommande 10 år och trivas om 10 år utan oljebaserade produkter? Sveriges totala energiförbrukning motsvarar ungefär 700 000 fat olja per dag. Om vi ska sänka vårt beroende av olja är ett viktigt steg att börja använda biobaserade material i våra produkter istället för plast. Här kan trä spela en avgörande roll. Så här har vi alltså framtidens material, nanocellulosa. Och det här kommer då från träet. Och från nanocellulosan kan man göra den här filmen som skulle kunna bli ja, som en plastpåse i princip. Ja, plastpåse. Mm. Ersättning för plast. Mm. Många olika tillämpningar. Barriär. Nanocellulosa framställs genom att trä mals ner och kokas i en stor gryta så att fibrerna frigörs. Sen separeras fibrerna genom att de skjuts med högt tryck genom en maskin. Sen har vi fått nanocellulosa. Framtidens material alltså som kan bli kläder, bilar eller till och med din favoritglass. Ja, jag tänkte tillverka lite nanocellulosa glass. Men det är inte ovanligt för det används som en förtjockningsmedel i olika typ mat. Mm. Men då skulle man i princip kunna göra glass som man har i en sån här förpackning så kan man äta upp glassen och förpackningen. Ja, absolut. Vår framtidsidé är att vi kommer att kunna ha yoghurt eller glas till exempel. Hela förpackningen är gjord av cellulosa material. Så vi äter upp våra sopor helt ja, enkelt? Ja, precis, precis. Det är en ny form av återvinning kanske. Ja, just det. Vi kan skapa speciella nya produkter som är upphållbart. Till exempel plast, filmer, jättestarka kläder, jättestarka material. De faktiskt är starkare än stål, kan vi säga. Det är på samma nivå som Kevlar. Så det är jättespännande. Vad kan vi göra med dem? Och allt kommer från skog. Rapporten Paper Making Towards the Future fokuserar på hur pappersindustrin behöver anläggningar för att kunna testa de här nya materialen. Testanläggningar som även används för att effektivisera papperstillverkningen. Så det här är en pilotmaskin som heter FEX och det står för Forming Experimental. Och idén med den här maskinen är att vi har något som är jätteflexibel så att industri kan komma in och pröva nya processer för att utveckla nya produkter, tillverka nya produkter, förbättra existerande processer, minska energikrävande, minska råvaruförbrukning. En testindustri kan man säga, ja. I miniformat. Absolut. Vad kan ni göra med maskinen? Vi kan göra i princip så mycket som helst. Uh-huh. Hur mycket kan du tänka på? Nej, vi kan tillverka nästan varje papperskvalitet. Vi kan tillverka kartong, tryckpapper, nya produkter som vi har inte tänkt på.
You name it. Vi kan göra allt. Det är precis varför vi har byggt maskin. Ah. Det är för att, som sagt, så industri kan komma hit och pröva nya saker. Och att ha en sådan anläggning, det kan minska industrins risk. Mm. Det är inte så lätt att pröva nya saker på en riktig maskin. Så det här, de kan komma här, pröva deras saker, låg risk. Vi kan mäta på olika processer, en hetsprocessor med jättehög noggrann. Mm. Som sagt, mycket flexibilitet. Mm. Utvecklingsmöjligheter. Mm. Så att vi har en stor träindustri i Sverige som vi faktiskt skulle kunna använda till andra saker än vi gör idag. Men för att vara säkra på att det verkligen funkar så testar man här först. Ja, precis. Mm. Precis. Efterfrågan på biobaserade material ökar i takt med ett ökat hållbarhetsfokus. Framtiden går mot återvinningsbara och nedbrytbara material som inte belastar vårt ekosystem. Genom innovation kan vi spara på miljön och samtidigt stimulera nya företag som säkrar Sveriges konkurrenskraft. Nyckeln ligger helt enkelt i våra skogar.